Ända som barnsben, så långt bak jag bara kan minnas har jag burit på väldigt mycket ilska, väldigt mycket frustration och aggressivitet som med åren aldrig blev bättre, utan raka motsatsen. Det kraftigt eskalerade. Och det bara fortsatte att eskalera mer och mer ju längre tiden gick. Tills att det en dag hade utvecklat sig till hat. Jag blev en hatisk individ. Jag hatade staten. Jag hatade alla myndigheter. Jag hatade i stort sett allt och alla. Jag hatade hela världen. Jag hatade mig själv. Och där resulterade självklart i att jag upplevde världen bara grå och dyster. Det fanns inga färger kvar. Det fanns ingen lycka kvar, ingen glädje, ingen värme Inget ljus alls, ingen kärlek överhuvudtaget Allt jag såg, allt jag kände, allt jag visste var mörker Allt var bara misär och katastrof Jag var extremt aggressiv hela tiden Fullständigt hatisk och på det har jag också ända sen barnsben varit väldigt våldsam av mig. Jag har varit i slagsmål i stort sett i hela mitt liv. Jag har tagit mig igenom mitt liv med ilska, hat och våld. Och nu när det kommit till den här punkten att jag var rent hatisk så kraftigt, kraftigt, kraftigt eskalerade våldet också, självklart. Jag var helt oförutsägbar och kunde måla upp någonting i huvudet och tro på det på fullas allvar, fast i själva verket var det inte alls så. Inte ens i närheten. Men för mig blev det en sanning och med den sanningen kunde jag hoppa på människor och slå ner dem bara för att det var någonting jag hade inbillat mig och för mig var det sant. Och dessutom var jag en otroligt trasig individ så det här våldet det, det var någonting jag behövde för att fylla ett tomrum jag bar på Det gav mig den här, den här adrenalinkicken Så jag kunde slå ner människor för att lappa igen mig själv Jag kunde ge mig in i slagsmål för att fylla ett tomrum Skada andra människor för att jag själv skulle må bra Det var så jag fungerade Och liksom, jag förknippade rädsla med respekt Respekt där ute på gatorna innebär rädsla. Och jag njöt. Jag njöt av att se rädsla i folks ögon. Jag njöt av att se, när jag fick ögonkontakt med människor, att jag kunde se i deras ögon att de var rädda för mig. Det, det tillfredsställde mig. Jag tyckte det var skönt. Det var en härlig känsla. Och det var någonting jag verkligen utnyttjade. Jag kunde manipulera dem. Jag var en så otroligt oskön person att ha att göra med En riktigt, helt instabil person På alla sätt och vis Den där personen som jag nu har målat upp för er och beskrivit Det är alltså en helt annan person än den jag är idag Den där personen som jag nu har berättat om finns inte längre kvar Den finns inte, den är borta Idag. Den här ilskan som jag liksom har burit med sen födsel finns inte längre kvar. heller. Jag går inte runt och är aggressiv idag. dag. Jag går absolut inte bär på något hat. Idag är jag fylld av kärlek, jag är fylld av ljus jag är fylld av värme. Och Jag är absolut helt hoppfull. Jag har gått från att vara otroligt, helt hopplös till att vara helt hoppfull. Jag är verkligen fylld av kärlek. Och mitt största liksom, bränsle idag är just kärlek och att försöka förmedla den kärleken. Att sprida den kärleken, sprida det hoppet. För jag, jag har gjort en resa. Förstår du? Jag vet att det finns hopp i de mest hopplösa situationerna. För Jag har gått den vägen, jag har den erfarenheten. Så jag vet att det är så. Det är ingenting jag läst mig till, utan jag har fått uppleva det själv. Jag har skadat så mycket människor där ute, så det finns inte ens en möjlighet för mig att kunna gottgöra alla personer som jag skadat. Utan därför behöver jag också göra det jag gör idag, försöka hjälpa människor som lider på ett eller annat sätt. Jag försöker gottgöra samhället, göra rätt ifrån mig efter allt ont jag har gjort. Så. Vart du än befinner dig i livet, hur än ditt liv ser ut just nu vad du än går igenom, vad du än har gjort, vem du än är så finns det hopp för dig. Det är fakta, det är sanning. Ta hand om dig verkligen. På riktigt, alltså. Ta hand om dig, för det är absolut värd.